la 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 la. Tjena och välkommen tillbaka till Lagbillis TV. Vi har kommit hem från Trollhättan och överresan till Smögen var jävligt lyckad från början till slut. Klockan resa. Jag förhoppningsvis kommer göra en överresa till nu i veckan. Men det får ni se senare. Nu stannar vi kvar i Göteborg och jag har längtat efter att prova det ganska länge. Jag har inte riktigt blivit angelägen att göra det, men vi kör Göteborgs tema här och Stigberget, naturligtvis. Och den här finningen. Jättefin guldig fiskmåsunge. Så de är gulliga på bild, men inte när de springer runt här. Men ja, det är en folkis, en session IPA. Hon såg 3,6. Inte 3,5, 3,6. Unfiltered and unpasteurized beer. Får inte dricka om det är fet. Långburk. Jag är nöjd och vi fortsätter med Göteborgs tema med göttarna. Glendysians härliga logga. Sådär då. Och bolagets hemsida säger som följer. 29,90. Humlearomatisk mat med inslag av tropisk frukt, färska örter, krusbär och citrusskal. Den kombon krusbär och citrusskal skulle jag verkligen vilja se här mot din bra kombo A helt enkelt. Så, du och jag är fan nyfiken på den här. Ja, ungefär den färg jag hade tänkt på. Jag tänker på min West Coast-ipan, alltså mamman till den här fiskmåsungen som är på omslaget, ungefär det jag hade tänkt. Lite josig, grumlig och sådär väldigt enkel på det sättet, ska jag säga. Ja, bubblorna tar till sig och det är en skumkrona som ligger här i mitten, precis som fiskmåsunges huvud ungefär, kan man säga. En gullig. Cool. Skön krona nu, väldigt tydlig. Så, vi hugger in. Knärmar. Citrus och färska ärtor. Med väldigt bäst kostipa. Scandinavian. Det var sjukt. Lite osäkt men inte sådär som jag tycker är jobbigt. Det är väldigt citrus, väldigt friskt, skönt. Nu är det bara solen som fattas. Väldigt cool faktiskt. Påminner om ska jag jämföra med? Det är lite nipigt, ska jag säga. Men det känns som det. Jag bara frestas av närvaron faktiskt. Behaglig, trevlig, god, frisk, schysst, mycket bra, lagom halt. Dessutom, inte bara lagom halt. Halten behöver inte påverka, ska jag säga snarare. Den är jättebra här för att den är skön, bara smaken. Fattar man att det är alkoholfri och smaken ligger något. Hallå. Jag tror inte att jag skulle tillkomma det så mycket som jag gjorde. Jag har hypat den i förväg så jag behöver liksom inte oroa mig längre så att den här jättegod.
Men trivsam, enkel, schysst, bra, fin, god, mysig. Kärnig. Jag vet inte mer vad jag ska säga nu, men jag är nöjd i alla fall då. Alltså, det är nästan 4,5 av 5 i betyg. Det är ingenting som fattas egentligen. Jag vet inte vad... 4,4 för lite, 4,6 känns lite fjäskigt. Så jag säger 4,5 av 5. Den har faktiskt jättebra. Väldigt god. 4,5 av 5 i betyg. Skål på en gång så.